Jag har sett alla era, ja, två pjäser. Jag bara älskar dem. De är som mitt eget liv. Det är så inspirerande, upplyftande, modigt av Fredrik. Som man känner inte jag alls igen med era pjäser. Men jag tycker att det är kul att gå på teater. Jag har så mycket jag vill berätta. Så mycket inom mig som måste ut. Innan det försvinner. Innan jag försvinner.